Ja, nu fortsätter vi med Judith Chalansky. En författare och formgivare född 1980 i dåvarande Östtyskland. Hennes stora internationella genombrott kommer den vackra och unika Atlas över avlägsna öar. 50 öar som jag aldrig besökt och aldrig kommer att besöka. Som hon själv också formgett och illustrerat. Översatt till svenska av Carl-Henrik Fredriksson. Och uppvuxen i ett land som inte längre finns på kartan har tydligt påverkat hennes skapande. Förteckning över några förluster heter den senaste bok i svensk översättning av Linda Östergård. Chalansky tecknar här en värld besjälad och full av minnen. Hon rör sig mellan fakta och fiktion, mellan text och bild. Och skapar på så sätt en hel värld där minnen får form. Som om de härbärgerar tiden. Bland annat så tecknar hon en bild av naturen och arterna. Arter inom vårt hem av biologisk mångfald. Ett hem som är på väg att försvinna. Och minnena och vikten av att registrera det som är och det som inte är. Kan också bli en tydlig politisk röst. Hon är som sagt översatt av Linda Östergård här den senaste boken. Och det är Linda som hon kommer att prata med här ikväll. Och hon, Linda är översättare från tyska och danska. Bland annat gett oss också nytolköversättningar av Thomas Mann. Och vi har med oss tolk Fredrike Gerlach som kommer översätta och tolka under kvällen. Så varmt välkomna alla tre. Judith, så roligt att få lov att prata med dig på svenska. Det har jag aldrig gjort förut. Jag har försökt tala med dig på tyska. Det går så där. Jag är trots allt översättare från tyska till svenska. Den här boken, Förteckning över några förluster, den har jag faktiskt fått förmånen att arbeta med tillsammans med Judith och 10 andra översättare på en europeiskt översättarhus i Strahlen i Tyskland, nära holländska gränsen. Så vi har suttit från morgon till kväll och talat oss igenom den här boken. Det är ju som sagt en bok som innehåller väldigt mycket olika, både nära och fjärran ämnen. Till exempel så har vi en sjunken ö i Stilla havet. Vi har Sapfos kärlekssånger. Men vi har också någonting som är väldigt, tänker jag, nära dig. Nämligen en text. Alltså, jag ska förklara lite bättre hur den här boken är uppbyggd. Den är formgiven. Mycket noggrant. 12 texter. 16 sidor styck. Varje text börjar med ett föremål eller en företeelse eller något som har försvunnit. Och på något sätt hör det här försvunna ihop med den text. Men det är inte alltid självklart på vilket sätt. Cecilia nämnde att Judith är född i Greifswald. En text heter Hamnen i Greifswald. Och i den så får vi följa med på en vandring. Och jag kan säga att när jag översatte den här texten så var det som att jag gick som en blind.
genom den tyska texten. Och sen när jag har hört dig tala om den så har jag förstått att det kanske inte bara var så att du såg, om du hade sett, eller hur ska jag säga det? Det var inte så konstigt att jag var blind för de beteckningarna som fanns där. Judith, kan du berätta om hamnen i Greifswald? Hur den kom till? Erstmal bin ich sehr froh hier zu sein. Till att börja med är jag väldigt glad att få vara här. Und finde, dass ich hier sehr gut reinpasse. Ich habe als 16-Jährige, ich komme gleich zur Frage, habe ich auch Pfeife geraucht, fällt mir gerade ein. Okay, ja, ja, mein erstes Buch, okay, das ist keine Matrosenmütze, aber sowas Ähnliches. Aber das ist natürlich ein ausrangiertes Schul-Antiquar, was wir hier haben. Insofern hat es auch gleich sowas, ja, etwas Studienrätinnenhaftes. Und irgendwie habe ich das Gefühl, Sie sind heute Abend nicht nur das Publikum, sondern auch ein bisschen die Klasse. Womöglich lernen Sie was. Das ist eine Androhung. Alltså jag kan säga att jag tycker att jag faktiskt trivs och känner mig väldigt hemma här. Det är de sakerna som finns här, till exempel finns en pipa här, och som 16-åring då rökte jag själv också pipa. Här fanns, nu tog Judith den här studentmössan som ni såg, det påminner lite om en sjöman, och jag skrev också en bok om, som handlar om sjömän. Hela det här möblemanget och de här sakerna som finns här verkar vara som hämtat från en gammal skola. Och allt det här känns lite skolläraktigt också. Så man kanske kan tänka sig att ni inte bara är publiken här, utan ni är skolklassen och ni kommer lära er någonting ikväll. Ich sage das auch als Lehrerkind, aber ich sage das auch, weil dieses Buch sehr viel mit Wissen zu tun hat, weil ich immer versuche, Bücher zu schreiben, wo es viel mehr, die viel mehr aus Fakten schöpfen als jetzt auch Fiktion. Ich erfinde wirklich nur im Notfall. Und die meisten Texte in diesem Buch sind gemacht aus gelesener Literatur. Ich bin eine Bibliotheksgängerin. Aber Linda hat auf einen Text angespielt, der tatsächlich seinen Ursprung in der unmittelbaren Natur hatte, nämlich der Gegend um Greifswald, in der ich aufgewachsen bin. Det är inte bara så att jag är lärarbarn själv, utan det, även den här boken, den senaste boken, den är väldigt förknippad med kunskap. Och jag är någon som försöker att skriva böcker där jag använder så mycket fakta som möjligt. Det är väldigt ogärna att jag ägnar mig åt fiktion egentligen. Jag är verkligen en sån där biblioteksperson. Och Linda började dock ta upp en text som jag skrivit och som tar avstamp i naturen runt Greifswald, där jag är född och uppvuxen. Und das ist eine Gegend, die mir eigentlich höchst vertraut ist und die ehrlich gesagt jetzt botanisch nicht besonders aufregend ist, weswegen ich auch beim Schreiben dieses Textes vor allem nach Farben gesucht habe, nach Farbabstimmung zwischen Umbra, Lehmfarben, Braun und Ocker. Das spielte eine große Rolle. Also es ist ein Text, der versucht, tatsächlich auf einer Wanderung entlang eines Flussverlaufs alles an Naturerscheinungen, was ich vor mir sehe, in Sprache zu fassen. Und ich habe bemerkt, dass das eigentlich eine unglaubliche Expedition war, die nur mit Hilfe von Bestimmungsbüchern und von Bibliotheksgängen zu bewältigen war. Och det är ett område som jag är naturligtvis var förtrodd med, men samtidigt måste man säga att det var inte någonting särskilt speciellt och botaniskt sett, kan man säga. Så när jag skrev den här texten, då försökte jag att verkligen att hänga upp den här på färger, så jag var mycket inne i det här med färgerna, med umbra färg och lerfärg, brun och ockra. Och det jag försökte göra i den här texten, det var att allt som jag såg på den här vandringen, all natur som jag upplevde, att jag skulle överföra det till språk. Och det är någonting som är väldigt
väldigt svårt att göra. Det enda som jag på något sätt lyckades med var att genom såna här böcker som förklarar flora och fauna med hjälp av såna böcker och klassificeringsböcker. Det var den vägen jag lyckades. Es gehört, glaube ich, zum Es gehört, glaube ich, zum Wesen der Sprache, dass wir erst die Dinge wirklich wahrnehmen, die wir benennen können. Und deswegen ist das Sprechen über Natur was immanent Politisches. Ich habe gemerkt, es war Anfang April, also eigentlich die Zeit, die wir jetzt haben. Und ehrlich gesagt, auch wenn Greifswald südlicher liegt, so viel Frühling war da nicht zu sehen. Das heißt, sie laufen von einem Strauch zum anderen, wo kein Blatt dran ist und überlegen, jetzt ist das Rotdorn, Schwarzdorn, Weißdorn. Ich habe keine Ahnung. Und ich habe gemerkt, ich kann diese Natur eigentlich gar nicht bestimmen. Ich habe keine Vokabeln dafür. Das ist wie eine Fremdsprache, die ich erlernen muss. Und meine Eltern haben mir dabei geholfen. Da habe ich gemerkt, da gibt es eigentlich einen Generationsüberlieferungsbruch. Wir haben so viele neue Vokabeln gelernt, aber wie eine Ackerfrucht auf dem Feld, wie die wirklich zu benennen ist, das habe ich offenbar nicht gelernt. Och på något sätt är det ju så att det är först genom språket som man också verkligen kan se och urskilja naturen och det man upplever i naturen. Man kan på något sätt säga att då blir det plötsligen politiskt också genom att klä det i språk. Och man kan säga att den här naturen där jag gick, den var inte särskilt speciell. Alltså, det var inte riktigt våren. Och sen gick man, ja, man såg de här buskarna och jag hade faktiskt ingen aning vilka buskar det var. Jag saknade helt enkelt ord, jag saknade glosorna som jag hade. Och de fick jag lära mig sen så småningom med hjälp av mina föräldrar. Och det jag upptäckte det var att det fanns någon typ av något brott mellan generationerna. Att den äldre generationen hade mycket mer ord för att beskriva naturen. Och jag hade ju en massa ord för annat. Men just det här att kunna namnge olika växter på en åker. Det fick jag lära mig först. Bei diesem Übersetzungstreffen waren auch eine mongolische Übersetzerin und eine thailändische und eine chinesische anwesend. Und bis heute ist es mir ein Rätsel, wie die vorpommersche Landschaft in deren Sprachen aussieht, wie sie das hingekriegt haben. Och på de här översättarträffarna, där fanns också en översättare från Mongoliet, någon från Thailand och från Kina. Och jag måste säga att det är fortfarande en fullständig gåta för mig hur de här översättarna lyckades att kunna översätta det pommerska landskapet till deras respektive språk. Ja, där hade jag ju en lite större fördel, för jag kunde ändå känna igen ganska mycket av det. Göran Rosenberg som talade här tidigare, han pratade om att höra hemma någonstans och att det är där man första gången lär sig namnen på saker. Och naturen runt Greifswald är ju densamma som när du var barn, Judith. Men du upplevde ju också en stor förändring, och där också 1989 vid murens fall så var det som var din hemhörighet också någonting annat, och namn byttes ut också, gator fick nya namn. Och om man tittar på om det är ett brott mellan tidigare generationers förmåga att och yngre människors förmåga att namnge det botaniska, så är ju den här förändringen, det här brottet, någonting helt annat. Oh mein Gott. Ja. Es ist nicht, wir bilden uns ein, dass die Natur etwas ist, was sich womöglich nicht so schnell verändert wie politische Systeme. Dem ist, glaube ich, nicht so. Ich glaube, dass man permanent in der Natur auch ausmachen kann, was eigentlich los ist. Und gerade die DDR hat davon auch vom Mythos her gelebt, ein Arbeiter- und Bauernstaat zu sein. Das heißt, ich bin mit Mähdreschern aufgewachsen.
Und dieses medrische Bild, diese medrische gibt es nicht mehr. Und das ist schon eine große, oder es gibt auch nicht die russischen Antonovs, die Düngeflugzeuge. Heute wird anders gedüngt, anders gespritzt. Das heißt, glaube ich, gerade, was vielleicht was Besonderes ist, du arme Sau, vielleicht machst du es. Ja. Alltså, vi inbillar oss ja på något sätt att naturen inte är föränderlig på samma sätt som ett politiskt system kan vara föränderlig. Men jag vill påstå att även naturen förändras, och det märker man också. Om man relaterar tillbaka till gamla Östtyskland, man kallar landet för att det är arbetarnas och böndernas stat. Och bilder från min barndom, dit hörde ju skördetröskor till exempel, eller sådana sovjetiska plan som flög och gödslade åkrarna. Och både skördetröskor och de här gödselplanen, de finns ju inte längre exempelvis. Ich glaube, was wir stark haben, ist eine Art Entfremdung zu einer Natur, die eine reine Kulturlandschaft ist und uns immer noch ernährt. Und auf der anderen Seite einen eher fetischistischen Zugang zu geschützter Natur, unberührter Natur, die es natürlich nicht gibt. Also zumindest, also vielleicht in Schweden, aber in der Gegend, die ich in Deutschland kenne, gibt es das natürlich nicht mehr. Und trotzdem kann man Entdeckungen machen, indem man einfach genau hinguckt. Und das Tolle ist, je genauer man hinguckt, desto vielstimmiger guckt eigentlich auch die Natur zurück. Und dazu muss man nicht in die Ferne reisen. Mm. Och på något sätt har vi en uppfattning om naturen, att å ena sidan är det här kulturlandskapet som ska föda oss och som ska vara nyttig för oss, och å andra sidan är det den här oberörda, den skyddade naturen som vi också vill ha. Det är de här två bilderna av naturen, och jag menar, den senare, den finns inte längre. Inte i Tyskland, kanske ni har det i Sverige. Men jag menar att även i den naturen går det ändå att göra upptäckter. Och ju mer man betraktar naturen, desto mer tittar naturen också tillbaka på oss. Gleichzeitig ist es, ich meine, und das sagen wir hier in Uppsala, ne, in Linnés Stadt, das ist natürlich auch seltsam, weil es ist unsere Sprache. Den armen Pflanzen und Tieren ist es natürlich letztendlich egal, wie sie heißen, auch wenn sowohl das Schwedische als auch das Deutsche wunderschöne, auch poetische Bezeichnungen haben, jenseits der lateinischen Nomenklatur. Also das ist, aber ich glaube, dass man aus dieser Sprache auch Poesie schöpfen kann. Und das habe ich jedenfalls in diesem Text versucht zu erreichen. Okay. Oh. Nu sitter vi här i Uppsala, som är Linnés stad. Det är lite lustigt att börja prata om det här faktiskt. Men jag vill säga att de här stackars växterna och djur, de bryr sig inte om vad de benämns faktiskt. Utan, alltså, fastän vi har så vackra ord för dem, både på tyska och svenska, så även bortom den latinska nomenklaturen. Men det jag vill mena är att man ur den beskrivningen, benämningen, också kan hämta poesi. Mm. Och det får vi hoppas att den har blivit överförd till svenska då också, den poesin i texten. Mycket i din bok handlar ju om förluster. Och det handlar också om tid. Och många gånger i dina böcker så förekommer det tankar om tidens riktning. Om den här, du kallar det ett Zeitstrahl, och också det som är slumpartat med vad som man sätter upp på en kronologisk linje. Det är ju också vår historia. Och att jag ska läsa ett utdrag här, ett citat ur boken, som kan säga någonting om detta och som också kan säga någonting som har stark bäring på det som händer idag. Själva jorden är som bekant en ruinhög av förfluten framtid, och mänskligheten, den brokiga samlingen, grälande delägare i dödsboet efter en numinös forntid som ständigt måste erövras och omgestaltas, förkastas och förstöras
ignoreras och förträngas. Tvärt emot den gängse uppfattningen är det alltså inte framtiden utan det förflutna som utgör möjlighetsrummet. Och just därför har omtolkningen av detta till ett nytt maktsystems första myndighetsåtgärder. För den som liksom jag själv en gång upplevt ett brott i historien, segrarens bildstormning, nedmonterandet av monumenten, är det bara allt för lätt att i varje framtidsvision genast se dess framtida förflutna. Där exempelvis ruinerna efter Berlins återuppbyggda stadsslott kommer att ha gett plats åt en återuppbyggd kopia av Palais de République. Vi är mitt i en tid nu där både monument, liv, natur förstörs. Vad ska vi tänka om detta? Hur? Naja, man kann eigentlich nur verrückt werden, weil ich das Gefühl habe, dass wir eben nicht alle in einer Zeit leben, sondern alle in verschiedenen Zeiten. Und wir erleben das ja gerade, dass wir es nicht schaffen, uns darüber zu verständigen, ob wir dieselbe Gegenwart teilen. Wir erleben, dass Putin in einer Vergangenheit mit einem Verlustschmerz, mit einer Paranoia beschäftigt ist und etwas über etwas nicht hinwegkommt, etwas wiederherzustellen versucht mit aller Gewalt. Und wie wir gerade noch glaubten, dass wir den Klimawandel hinkriegen müssen, den Artenschutz, und auf einmal sind wir mit dem Archaischsten überhaupt beschäftigt, nämlich mit Krieg. Und ich muss immer an dieses absurde antike Zitat denken, der Krieg ist der Vater aller Dinge, und frag mich, was daran, also ich finde es so ein monströses Zitat, aber es zeigt uns, wie Geschichte funktioniert, weil in den Geschichtsbüchern stehen die Schlachten und die Kriege drin, und die Literatur muss dann die Gefühle, das, was nicht in den Geschichtsbüchern steht, das muss dann die Literatur machen. Alltså man blir ju bara helt tokig. Men du säger att vi på något sätt att det är samma tid vi lever in i. Jag skulle påstå att det är precis tvärtom, att vi delar just inte samma tid, utan vi lever verkligen i olika tider här. Och det är så tydligt att vi inte är överens om vilken tid det är som är aktuell just nu. Som Putin till exempel, att han verkar på något sätt inte komma över förluster. Att han har någon typ av förlustsmärta och försöker återställa det som en gång varit. Och när vi för inte så länge sedan hade på något sätt, det mest aktuella var klimatförändringen. Och det var det som vi kände att det var det som vi behöver ordna och fixa med nu. Är det nu det som är mycket, mycket starkare på något sätt, det är kriget. Alltså att jag tänker på det här antika citatet att kriget är alltingens far. Och det är ju på något sätt väldigt, väldigt, väldigt märkligt. Och i historien beskriver oftast olika slag och olika krig. Men litteraturen däremot, det är där vi beskriver känslorna. Man kann eigentlich nur scheitern, darüber zu sprechen. Egentligen kann man bara misslyckas att prata om något sånt. Men samtidigt så finns det ju, jag lyssnade på ett samtal som handlar om både Ukraina och Belarus och rysk litteratur. Och med Alexievich som ett exempel på historia som ändå skrivs. Att historieböckerna skriver sin historia, men Solzhenitsyn, Alexander Alexievich, författare, skriver historien så att säga samtidigt nerifrån och upp. Ja.
Det är också någonting med, för att du skriver också mycket om alltså, kulturer, artefakter som har funnits och som försvinner igen. Och det, kan man prata om det som händer just när det gäller människors önskan om att bevara sina värdefulla kulturyttringar, det som händer i till exempel Lviv när man försöker att skydda museer, museiföremål, tavlor, statyer på olika ställen i Ukraina. Varför är det viktigt eller är det inte så viktigt som vi tror? Det är jättesvåra frågor, men mördermäßig schwierig. Das ist wirklich fies. Aber gut, man muss dahin, wo es weh tut. Und uns tut es ja eben nicht weh. Und das ist auch schwer auszuhalten, dass wir hier sitzen und wir darüber nachdenken und uns in Verbindung setzen und gleichzeitig sehen, dass natürlich, wenn es um das Überleben geht, dann ist es wahnsinnig schwer, über zerstörte Kulturgegenstände sich zu beschweren. Und trotzdem wissen wir ja, das ist der Bogen, die Kultur, wir haben die Kultur erfunden, um mit Verlust klarzukommen. Das ist meine Überzeugung. Ja, also det är jättesvårt och det är ont på något sätt, men samtidigt är det inte vi som har ont heller, utan vi sitter här och kan fundera och prata om det här. Men det är alltid väldigt svårt när någonting handlar om överlevnad. Om ren överlevnad. Att sen också prata om förstörda kulturföremål. Att ställa det mot varandra eller att prata om det i samma sammanhang. Jag påstår ju att vi har uppfunnit kulturen för att på något sätt klara av förluster. Och det heißt, dadurch ist es ja alles miteinander verbunden. Es gibt ein Wechselverhältnis. Wir haben merkwürdigerweise in unserer westlichen Welt diesen chronologischen Zeitstrahl. Aber ich glaube, die Kultur, und damit meine ich eben alle Kulturerzeugnisse, sowohl das Schreiben, das Malen und so weiter, das ist eine Art auch ein Austauschsystem, was uns immer wieder mit der Vergangenheit konfrontiert, weil wir erleben ja gerade, das Vergangene ist nie vorbei. Also wir haben noch väldigt, det finns en växelverkan också, och samtidigt lever vi väldigt mycket i den här västerländska kronologin, att vi vill sätta upp allt på en tidsaxel också. Det som, nu måste jag fråga Judith här. Ja, det är också komplicerat. Pass auf. Det är komplicerat det här. Ich bin davon fasziniert. Wir alle haben eher ein lineares Vorstellung von Zeit. Also, jag är fascinerad av det. Alltså, vi alla har någon typ av linjär uppfattning om tiden. Und vor allem in unseren Breitengraden haben wir so einen Fortschrittsglauben. Och i våra breddgrader då har vi någon typ av tilltro till framsteg och utveckling. Aber wir erleben, dass gerade durch Literatur, die wir lesen und die auch die ganze Zeit entsteht, dass wir immer wieder permanent mit einer vergangenen Gegenwart konfrontiert sind. Men det är också så att den litteraturen vi läser och den litteraturen som uppstår gör också att vi hela tiden konfronteras också med en dåtid som har varit. Hast du es verstanden? Mm. Ja. Ich glaube, ich weiß nicht, ich glaube. Das heißt, Kultur ist sozusagen auch, also ich meine, gut, wir sind ja in der Klasse. Energieerhaltungsgesetz. Okej, okay. Det är så att vi är i ett klassrum här. Det finns ju lagen om att energin alltid upprätthålls, eller hur? Nichts geht wirklich verloren. Det finns ingenting som försvinner på riktigt. Aber das klingt obszön. Das klingt natürlich obszön, aber wenn wir das psychoanalytisch betrachten, dann ist natürlich, diese Energie ist immer noch da. Und ich glaube tatsächlich daran, dass diese Traumata sich ihren Weg immer wieder suchen, selbst wenn sie versucht, also selbst wenn wir jetzt, wie wir jetzt sehen, eben ein Volk versucht wird, auch wieder auszulöschen, geradezu mit seiner Identität.
es macht sie auf eine Weise ja auch stärker. Das heißt, es schlägt immer zurück, glaube ich. Das ist ehrlich gesagt ein monströser Gedanke. Also det är en väldigt, väldigt på något sätt provocerande tanke också. Men om man tänker på att det psykoanalytiska i det här, att all energi är kvar, att det försvinner inte, att den hittar nya vägar in, söka sig nya vägar för att nå fram. Och det på något sätt kan man ju också se här nu igen, att det är ett folk som de försöker släcka ut. Men folket blir ju starkare av det också. Och hittar nya vägar. Aber ganz ehrlich, wenn jemand Verlust erleidet wie dort, und wir alle wissen, welche Verluste ich meine, dann ist der Energieerhaltungssatz auch kein Trost. Mm. Men om man upplever förluster, så som förluster upplevs just nu där, som ni vet, då tror jag att det inte är någonting trösterik i det, den lagen om att energin alltid upprätthålls. Linda? Ja, vi talar om sättet att arrangera allt detta vetande som du som biblioteksgängaren, alltså biblioteks att hantera den här enorma längtan du har efter att lära dig också om det och uppleva det som du inte har hemma. Vad fyller ett sånt här arrangemang för funktion? Du har talat och kanske skrivit någonstans också om kuriosa kabinett. Och du talar också om tiden som är, alltså att vi upplever flera tider samtidigt. Vad är detta med att paketera det oändliga, det som både går framåt och bakåt och som också går ut i världen och tillbaka till hemmet? Vad är det med det här arrangemanget som är viktigt och som hjälper dig? Also, das hat alles was damit zu tun, dass ich ein unfassbar maßloser Mensch bin. Det har att göra med att jag är en helt otrolig en människa som inte känner någon gränslös på något sätt. Und versuche sie arm, sie müssen sich das hier alles anhören, meine seltsamen. Tycker synd om er som behöver lyssna på alla mina märkliga historier här. Nein, aber Maßlosigkeit auch im Sinne von einem unendlichen Wissensdurst. Mich interessiert dann einfach, ich will einfach was herausfinden. Es gibt einen der merkwürdigsten Texte in diesem Buch, handelt vom Manichäismus, eine zu Recht untergegangene Weltreligion des 4. Jahrhunderts, aber sie war mal eine Weltreligion. Så den här gränslösheten som jag har, men den yttrar sig också i att jag är gränslöst nyfiken. Jag vill förstå saker, jag vill på något sätt ta reda på och hitta till saker. Och det är något som till exempel yttrar sig i, som jag skrev om, manikeism. Det var en världsreligion under 4:e århundradet. Und das Verrückte ist, Sie kennen das hoffentlich, wenn Sie in der Bibliothek anfangen, sich mit einem Thema zu beschäftigen und Sie, so abseitig wie es sein kann, es gibt den Moment, wo Sie merken, es ist alles potenziell unfassbar interessant. Ni känner säkert igen den känslan, den upplevelsen att ni är inne på ett bibliotek och ni börjar läsa och fortsätter. Och sen kommer ni till den punkten där ni upplever att allt är, det finns på något sätt ingen gräns för hur intressant och hur häftigt allt detta är. Und ich versuche tatsächlich, diese Bücher sind praktisch Ergebnisse von Forschungsprojekten, die ich mir selbst gestellt habe. Und beim Manichäismus zum Beispiel, die war mir so sympathisch, die Religion, weil der Religionsgründer beschlossen hat, seine heiligen Schriften selbst zu schreiben. Er wollte auf Nummer sicher gehen. Und auch noch die Schrift gestaltet und das Buch gestaltet und illustriert. Da spürte ich eine gewisse Verwandtschaft.
Man kan säga att de här böckerna de är en typ av forskningsresultat. Alltså forskningsresultat med forskningsuppgifter som jag har själv ställt mig och gett mig. Det här om manikism till exempel. Grundaren av den religionen var också någon som skrev fram sina egna texter och trosläror och trossatser. Och även illustrerade och gestaltade de här böckerna. Och jag känner en viss samhörighet med den personen. Aber natürlich, dieses Buch funktioniert wie ein Museum, eine persönliche Wunderkammer mit Dingen, die ich vermisse auf eine Weise und über die ich versuche zum Leben zu erwecken. Und das ist ja etwas, was das genuin ein Thema eigentlich von Literatur ist. Men det stämmer ju, alltså den här boken är typ av ett museum, ett kuriosa kabinett på något sätt. Och det kan väl sägas att det är saker som jag saknar och som jag på något sätt gärna vill väcka till liv igen. Och det gör jag genom litteratur. Det här är din debutbok från 2008. Nej, det är faktiskt inte den första boken. För först gav du ut en bok som heter Fractois mon amour. Som är ett riktigt... Det går inte att få tag på den. Det är ett... Jag har hittat den på något antikvariat till hutlöst högpris. Men din första skönlitterära bok. Och när du berättar om den här måttlösheten så påminner mig om en rad här om jaget i boken som ska skriva ett arbete om en byggnad i Riga som är speciell. Men sen så råkar den vara riven. Så att istället för den här byggnaden och alla dess konsthistoriskt intressanta eller arkitektoniskt intressanta attribut så finns det liksom ett hål. Men då fortsätter det här jaget och hittar allt möjligt och utbrister då. Allt är intressant. Och ett förstoringsglas skulle också behövas för att gå. Det är just detta med din förmåga att gå väldigt, väldigt nära och också ta med känslor, tankar och att gå väldigt mycket längre bort också och ta med läsaren dit. Das ist jetzt verrückt, was Linda macht, nämlich mit dem Wissen um das neue Buch liest sie ein 12 Jahre altes Buch und versucht rückwirkend die Spuren, die Keimzelle auszumachen für das spätere Buch. Ja, also das ist lite galet, det som Linda hittar på just nu, nämligen att hon läser den nya boken och sen tar hon den gamla boken och försöker på något sätt att bestämma själva grogrunden för den. Det är Aber ehrlich gesagt, ich glaube daran, ich glaube, dass Bücher zeugen Bücher. Men jag verkligen tror på det, att det är böcker som också skapar ganz böcker. Ganz ohne Sex. Helt utan sex. Då skulle vi kunna också titta ändå på den här Blau steht dir nicht, som betyder blott kläder inte. Matrosenroman. Det här handlar också om en liten flicka, Jenny, som är fascinerad utav matroser och matrosernas uniformer som inte hör hemma på något avgränsat ställe, utan den här rörelsen och att du kan hitta matrosernas uniformer på olika ställen i historien och i geografin. Och jag tänker ju också sen på de här öarna som på tal om att böcker föder böcker. Nej, alltså matrosen är jag är durchaus fetischistisch veranlagt, nicht nur was Bücher angeht, aber Matrosen waren glaube ich die erste Liebe meines Lebens. Jag tror jag har lite dragningar åt fetischa och inte bara när det gäller böcker. Men jag kan väl säga att sjömän, det var mitt livs första kärlek.
Als Kind natürlich. Und ich, ehrlich gesagt, ich bin auf Usedom bei meinen Großeltern in den Ferien immer gewesen. Und ich wusste ja immer, auf der anderen Seite ist Schweden, nur sah man dieses blöde Schweden nicht. Die Boten der Ferne waren natürlich die Matrosen, die da herumschlenderten. Und ehrlich gesagt habe ich immer gehofft, dass sie mich mitnehmen. Som barn tillbringade jag många sommarlov på ön Usedom där mina morföräldrar bodde. Och det är så att säga på andra sidan. Och jag visste att där borta på andra sidan Östersjön där finns Sverige. Men det här dumma Sverige såg man ju bara inte. Så jag såg de här sjömännen som gick omkring där vid kusten, vid Östersjön. Och jag kände ibland sådär att varför kan de inte ta med mig bara? Später hat mein Bruder sich für die Bundeswehr für 6 lange Jahre verpflichtet und ich war total dagegen, fand es ganz schrecklich. Und dann kam er in der Matrosenuniform nach Hause und mir fiel kein Argument mehr ein. Min bror, han skrev på att han skulle vara med i tyska militären under en 6-årsperiod. Och jag var till en början väldigt, väldigt mycket emot det. Men den dagen han kom hem med en sån där sjömansuniform, då hittade jag inte några motargument längre. Och då märkt man, att det är en ganz schillernde uniform, weil sie sozusagen hat was Androgynes, es gibt, das sind eher junge Männer, es gibt auch was Homoerotisches, was machen die da alleine auf See? Das ist natürlich die Heterotopie par excellence. Es ist aber auch das Promiskuitive des Mannes, der in jedem Hafen eine Frau hat, das Kaisertreue in Deutschland des 19. Jahrhunderts und aber auch das Revolutionäre, denken wir nur an Odessa und an den Panzerkreuzer Potjomkin, da ist alles drin. Ich glaube, man könnte die Weltgeschichte anhand der Matrosenuniform erzählen in 30 Bänden. Alltså en sån här sjömansuniform, det är ju någonting otroligt skimrande, något väldigt fascinerande. Det har både någonting androgynt över sig och det är unga män som bär den. Det finns också något homoerotiskt i det. Vad gör de här sjömännen där med varandra? Det här promiskuösa, som att det finns liksom en kvinna i varje hamn och sådär. Det finns någon kejsartrogenhet också. Och den här 1800-talsbilden, tänker bara på pansarkryssar på Potemkin till exempel. Alltså, jag vill bara säga att man skulle kunna berätta hela världshistorien genom sjömän och sjömansuniformer i 30 volymer visserligen. Ehrlich gesagt, bei der ersten, also der einzigen Lesung mit diesem Matrosenroman in Greifswald hatte jemand organisiert, dass 2 echte Matrosen kamen. Und die wurden auf die Bühne geholt, saßen links und rechts von mir. Und auf einmal, ich musste an diese Musikvideos von den Rappern denken, die links und rechts leicht bekleidete Damen hatten und dachte, vielleicht habe ich nur für diesen Moment dieses Buch geschrieben. Okay. Jetzt wird sehr anekdotenhaft. Okay. Also ich hatte bara en enda författarläsning med den här sjömansromanen och det var i Greifswald. Alltså, i Greifswald hade jag bara en sån där läsning. Och då var det någon person som ordnade med att det kom 2 sjömän till läsningen och de satte sig till höger, en till vänster om mig. Jag påminns lite om såna här rappvideon där de har 2 lättklädda kvinnor på varsin sida. Jag tänkte, den här romanen har jag väl skrivit endast för det här ögonblicket. Hemmet då. Sen har vi ju någonstans har jag också läst, jag tror det är Atlas över avlägsna öar, där du skriver och ifrågasätter, alltså åter till barndomen där du var fascinerad utav kartböcker och denna fascination kanske också ledde fram till den här fantastiskt vackra boken som är bara underbar med sina öar och tillhörande eller inte tillhörande. Det är också anekdotiskt. Men det handlar också om namn.
att ta med sig hemmets namn. De här sjöfararna, upptäckarna, namngav ju de här mycket avlägsna öarna. Gav dem namn från sin egen hembygd och kanske sin egen första kärlek. Eller, alltså det här med att flytta ut sin hembygd ut i världen. Det kommer en följdfråga sen också. Sen. Ja, mittels Sprache. Und ich meine, das ist das Verrückte. In dem Moment, wo wir etwas benennen, haben wir das Gefühl, das kennen wir, die biblische Geschichte, ne? Adam fängt an, diese Namen zu vergeben an die armen Tiere, bis Linné alles ordnet. Aber das heißt, die Benennung ist mit der Schöpfung komplett verbunden. Und deswegen ist es auch wichtig, die Namen zu behalten. Und wir wissen alle, was es bedeutet, wenn uns jemand Kosenamen gibt, dass dadurch halt eine Wirklichkeit erst erschaffen wird. Und das Verrückte ist, die Vielzahl dieser Inseln waren bereits bewohnt und hatten natürlich Namen, aber das waren Namen, die eben nichts galten. Und insofern kann man tatsächlich natürlich den Atlas, das ist ein kolonialistisches Ergebnis von Poesie, die halt mit, ich meine, die Seefahrer haben halt eine andere Form der Poesie ausgelebt. Die hätten auch zusammen zu Hause bleiben können und Sonettenkränze schreiben können, aber sie haben sich für was anderes entschieden. Das kann so viel abkürzen. Judith säger att jag får gärna korta ner det här. Får se. Ja, men det görs ju genom språket. Och det är i det ögonblicket vi benämner saker. Alltså det började redan med att Adam började namnge djur. Ända tills Linné sen började ordna dem också. Men att det är i benämningen som vi får känslan av att det är vi som... Alltså det är benämningen av skapelsen är så intimt förknippade med varandra. Jag kan också relatera till att få smeknamn. Och genom att få smeknamn, då uppstår också en typ av verklighet. Men tillbaka till de här öarna. Alltså många av de här öarna var ju redan namngivna. Och det var folk som bodde på de här öarna. Man kan ändå säga att så här, Atlas, det är ett kolonialt resultat. Och benämningarna. Och man kan ju undra varför de här sjömännen gav sig ut överhuvudtaget. De hade ju lika gärna kunnat stanna hemma egentligen. Die Schönheit ist natürlich kaum auszuhalten, wenn man herausfindet, dass im Nordpolarmeer eine Insel namens Einsamkeit gibt, Ensamheten. Men alltså, det går knappt att förstå skönheten i det här. När i ishavet finns det en ö som heter Ensamheten. Entdeckt hat sie ein norwegischer Kapitän, mittlerweile ist sie russisch. Und da heißt sie natürlich nicht Einsamkeit, sondern Ujedinja, Zurückgezogenheitsinsel. Och det var en norsk kapten som upptäckte denna ön. Numera är den inte norsk längre, utan den är rysk. Och då heter den inte... Ensamheten, utan den heter Ujedinja, Zurückgezogenheitsinsel. Tillbakadragenhetsön. Det erinnert irgendwie an Spezialoperation. Och det är något som påminner om det här specialoperation. Också det här med du har också teckningar här som visar jordgloben, och då är denna varje ö är i mitten som världens eller jordens navel, och det är någonting som återkommer också på andra ställen där du att du kan placera jordens mitt var som helst på jordklotet. Och att jag sa världens mitt, men det är också någonting som du vänder dig emot. Varför säger vi det? Varför kallar vi det världsatlas? Det borde heta jordatlas. Mm. Och varför är det alls nach Norden ausgerichtet? Och varför? Weil wir im Norden sind. På tal om världsalltet så måste jag få... Du vill säga någonting? Ich will noch was sagen. Ja. Nein, ich träume immer noch von einem gerechten Atlas.
Und es gab mal Bestrebungen, zum Beispiel in diesem Atlas sind alle Karten im selben Maßstab. Da gibt es Gerechtigkeit. Hier sind auch alles, alle, jeder, jede Verlustsache hat 16 Seiten. Auch dort gibt es Gerechtigkeit. Aber es gab mal ein Atlasunternehmen, wo halt wirklich alle Landmassen im gleichen Maßstab abgebildet sind. Und dann merken Sie, wie kränkend es ist, dass Sie Europa auf einer Doppelseite haben und für Afrika dann eben 12 Doppelseiten. Jag drömmer fortfarande om den här, en rättvis kartbok. Jag kan säga att i den här atlas, där finns rättvisa, för allt är i samma skala, alla är i samma skala avbildade. Och även i den här förteckningen över några förluster, den är också rättvis, för varje berättelse har fått 16 sidor. Men det fanns något kartförlag eller som har gett ut en kartbok med där landmassorna fick bli avbildade på ett rättvisande sätt. Och då kan man bara föreställa sig hur kränkande det var när Europa fick endast 2 sidor medan Afrika fick 18. Aber ein echter gerechter Atlas müsste natürlich die Meere genauso berücksichtigen. Und stellen Sie sich diesen schönen Atlas vor, wenn Sie nichts anderes haben als 300 Seiten cyanblauer Ozean des Pazifiks. Das ist ein Buch, was ich unbedingt noch machen will. Och den här rättvisa kartboken, den här äkta rättvisa kartboken, den skulle naturligtvis också ge havet rättvisa. Så havet skulle finnas där på 300 sidor i en vacker blå. Och jag känner på något sätt att det är den kartboken som jag fortfarande vill göra. Det ska jag göra. Und es klingt jetzt wie ein Witz, aber ich glaube, es würde tatsächlich was verändern. Och det här kanske låter som ett skämt, men jag tror faktiskt att det är något som skulle kunna förändra något. Gör det. Mass. jo, det är en text i den här boken, den avslutande texten, som också handlar om ett namn, och då hamnar vi på månen. Jag vill, innan jag ställer den här frågan om vad det är med månen som är så fascinerande och hur du har hamnat det här, så vill jag tala om för publiken att om det är så att engelska Wikipedia har rätt, så finns det en asteroid som heter 95247 Chalansky, namngiven efter dig. Ja, ich könnte sterben. Alles geschafft. Skulle kunna dö nu. Jag har uppnått allt. Nein, also man muss dazu sagen, dieser Asteroid, der irgendwo hinterm Saturn ist, Teil des Ursula-Gürtels, glaube ich, keine Ahnung. Manchmal, wenn ich nicht schlafen kann, gucke ich, wo er gerade ist. Der ist entdeckt worden von einem Citizen Scientist, könnte man sagen, einem Kanadier, der halt, ich glaube, einige hundert Asteroiden entdeckt hat. Das ist sein Hobby. Und er war offensichtlich so ein Fan vom Atlas of Remote Islands, dass er beschlossen hat, einem Asteroiden meinen Namen zu geben. Dieser Mann ist aber auch zum Beispiel Fan von Kartoffeln und hat einen Asteroid Potato genannt. Insofern kann ich mir nicht so wahnsinnig viel drauf einbilden. Aber mein Asteroid, Gewässermeister, also der nach mir benannt ist, der ist 7 Kilometer der Durchmesser. Und das Schöne ist ja, diesem Asteroiden ist es so egal, wie wir ihn nennen. Also ja, Det stämmer. Alltså det är en asteroid som ligger någonstans på baksidan av Saturnus, som en del av Ursula-bältet. Och ibland när jag inte kan sova då brukar jag kolla upp var den befinner sig just då. Den upptäcktes av någon som kallas för citizen scientist. Och han har, det är någon kanadier, och han har upptäckt sammanlagt väl 100 asteroider ungefär. Han i alla fall var väldigt förtjust i Atlas.
samtidigt måste man säga att han är också väldigt förtjust i potatis, och han kallade upp en annan asteroid för potato. Så det är inte så mycket att inbilla sig för att man har fått en asteroid uppkallad efter sig. Men min asteroid i alla fall, den är 7 kilometer i diameter. Och ja, det är fint att det finns. Aber wissen Sie, das spricht ja auch für die Literatur. Dieses Buch, Atlas der abgelegenen Inseln, findet sich in den Buchhandlungen in der Reiseabteilung. Und da liegt es zwischen Büchern, die heißen Wie ich zu Fuß durch die Sahara ging oder Alle 8000er bestieg. Und mein Buch, das den Untertitel hat 50 Inseln, auf denen ich nie war und niemals sein werde, liegt eben dazwischen. Und das, ich wollte als Kind natürlich Matrösin werden oder Entdeckungsfahrerin. Und ich habe entdeckt, dass man die besten Entdeckungen halt machen kann, wenn man in der Bibliothek ist und trotzdem sich einschreiben kann in astronomische Karten, zum Beispiel. Alltså det är med litteratur, det är lite spännande också, för den här Atlas över avlägsna öar, den finner man faktiskt på reseavdelning i bokhandeln, bland sådana, ja, reseböcker om hur jag kan gå barfota genom Sahara eller hur jag kan bestiga alla bergstoppar och sådär. Men det jag ville ju som barn ville ju vara sjöman, och jag ville vara upptäcktsresenär. Och det som jag har kommit underfund med är att riktiga upptäckt, det kan man göra på ett bibliotek. Man kan sitta på ett bibliotek och ändå kan man ju skriva in sig i världsalltet också. Med det. Ja, klockan är 9. Jag tror att vi rundar jetzt av. Pause. Pause. Men innan jag tackar er alla, så vill jag tala om att det finns ett litet bokbord vid entrén där man kan köpa Judiths bok och också få den signerad. Som vanligt så hamnar vi både långt ut och in i detaljer. Det är översättarens och författarens kanske lott. Men jag tack så jättemycket, Judith, för att du ville prata med mig. Och tack jättemycket till Friederike. Kan du översätta det? Tack, Linda. Tack så mycket, publiken.